Uppgift 11. Visa att ekvationen 20 multiplicerar med 3 upphöjt till x är lika med 104. Har en lösning x är lika med 1,50. Det här är utan min räknare så jag vet inte hur vi ska göra. Men vi ska prova. Okej. Vad vi kan göra är att vi har... vänster led är lika med höger led. Den kan vi göra. Så vänster led är 20 multiplicerar med 3 upphöjt till 1,50. Är lika med, frågar vi väl, 104. 1,50 betyder så här. 20 multiplicerar med 3 upphöjt till 3,5. 1,5 är det. Är det lika med 1,4? Nej, 104. Jag ska sätta isär 3 nu då. Därför jag måste vara tvungen att inte använda min räknare. Det här är utan min räknare-delen. Så har jag 3 upphöjt till 3. Det är där med, nej, 2. Menade jag ju. 2. Dividerar med 2. Multiplicerar med 3 upphöjt till 1,5. Det är 3,5. 20. Och det här är 1. Så är det 20. Multiplicerar med 3. Är lika med 104. Är det lika med 104? 3. Så 20 multiplicerar med 3 är 60. Multiplicerar med 3. Roten ur av 3 betyder det. Och jag kan roten ur 2. Det är 1,4. Så om jag kan kanske ungefär 1,5 då, därför det är högre. Så om jag säger 60 multiplicerar med 1,5 till exempel bara. För att se om det är nära 104. Så har jag 0, 30 och sen 1, 6. Då har jag 0, 1, 91 är det. Om jag går högre så länge det inte är nära 4, därför det nästa är 4 ju. Roten ur 4 är 2. Så inte nära 2. Så om jag tar 1,7 till exempel. Och sen visar jag senare med min räknare då. 60 multiplicerar med 1,7. Multiplicerar med 60 kanske det är enklare. Så 0. Och sen 6 gånger 7 är 42. 4. Nu har vi 102 redan. I 1,7. Jag ska kolla på min miniräknare hur är det med roten ur 3. Roten ur 3 är 1,73. Så det är väldigt nära. Så det är väldigt nära 104. Så ungefär i stora ungefär. Så det kan vara ungefär. Så om jag gör det nu 20 multiplicerar med 3 upphöjt till 1,5. Så fick jag 103,92. Så det är jättenära 104. Så ungefär. Det är sant. Men det är konstigt. Därför att det utan min räknare ska det vara. Så är det.